Hej, då har vi Bobby med oss. Ja, Bobby. Ja, tjena. Hej, Sabbe också. Hej. Jo, Robert, jag tänkte gå in på ett annat ämne. Ni vet väl att det är Nobeldagen idag? Ja, det vet vi. Så att, ska vi inte ha en liten telefoninringning om Nobel? Ja, vad ska vi säga då? Vad har du för synpunkter på det? Jo, jag läste idag om att han Chris nobbar Nobelfesten. Ja. Jag tycker att det är fel. Vad tycker du, Chabbe? Jag har inga synpunkter. Nej, jag har inte heller det faktiskt. Det han nobbar Nobelfesten, det är Herman Lindqvist. Aftonbladet skriver om det, Möjligt Expressen skriver om det också. Herman Lindqvist, han tycker det är fel. Och sen, och så det är ju lite så här hopbakat här i artikeln. Om man hittar någon bild där han ger fingret åt någon paparazzo. Och sen visar han tycker det är inte värdigt. Och en del människor tycker då att han, främst tror jag Herman Lindqvist, och någon Johanna Lejon som är hovreporter på Svensk Damtidning tycker att han skulle ha kommit, men hovet säger att han har något viktigt att göra för han är analyschef på ett finansföretag. Jag vet inte, jag orkar inte jaga upp mig åt ena eller andra hållet. Jag, ärligt talat, jag skiter i om han sitter där eller inte. Ja, men om man har förlovat sig med den svenska prinsessan, då kan man väl masa sig till Nobelfesten som är en gång om året. Det här engagerar mig ungefär lika mycket som frågan om kvinnliga präster, det vill säga ingenting. Nej, men det engagerar mig. Jag tycker att det är dåligt. Jag menar, har man ingått förlovning med en prinsessa så ska man väl ta sig till Nobelfesten. Mm. Det är väl inte svårare än så. Ja, som jag säger, Bobby, jag förstår ditt engagemang. Jag kan bara inte uppväcka samma starka känslor. Nej, vad tycker Chabbe då? Jag tycker faktiskt inte heller någonting särskilt. Om han inte vill gå så tycker jag det är lite onödigt att tvinga honom. Nej, men det kan de inte. Gifta sig med någon annan då. Behöver inte gifta sig. Men måste han gå på Nobelfesten om han inte bara för att han är förlovad med Madeleine? Det känns ju lite hårt. Ja, jag tycker det. Ja. Du menar så här, ska han vara med i leken, ska han leken tåla. Precis. Mm. Men jag ser på direktsändningen nu här på Konserthuset och sitter i en underbar klänning med en jättefin diadem på sig och prinsessan Victoria, hon har en jättefin vacker grön klänning. Jag tackar, ja. Du är modeintresserad, Bobby. Ja, precis. Ja. När det gäller kändisar, va? Det är det som är din grej, är det inte det? Ja, jo, det är det. Ja, och kungligheter gillar du också. Ja, det gillar jag också. Ja, var den underbart vacker, sa du, klänningen? Ja, jag tycker att den är jättefin i år. Ja, och diademet också? Ja, det sitter där det ska. Och vad heter det? Drottningen där, hon har en jättefin långklänning på sig. Så att, nej, det kommer bli en fin kväll det här. Ska du sitta och titta på hela middagen och det sen också? Jajamensan. Ja. Ja, det är rena julafton för dig, Bobby. Ja, jag har dukat upp ett bord där, så jag har en egen liten sån här Nobelfest hemma har jag varje år. Har du det? Hur brukar du duka då? Nej, jag har en vit fin duk och sen har jag mitt silverporslin och sen har jag fina tallrikar och sen ett fint glas som jag dukar fram och så sitter jag och följer hela det här arrangemanget här. Vad brukar du äta till det där då? Nej, jag brukar göra en förrätt med lite skagenröra i en avokado och sen brukar jag ha någon oxfilé och någon liten potatisgratäng till. Ja, det låter gott. Det låter gott. Ja. Sen har jag någon liten, jag brukar ha lite ägglikör till dessert. Jag tackar, ja, ägglikör. Men ska du käka själv, Bobby? Nej, jag sitter här. Jag har några till som också är intresserade. Ja, ja. Och alla dricker ägglikör? Nej, alltså ägglikör, glass ägglikör alltså. Ja, alltså glass som är smaksatt med ägglikör? Ja, ägglikör alltså, glass, ägglikör. Glass. Ägglikörsglass? Jajamensan. Ja, ja. Ja, ni får ha det så gott ikväll. Ja, tack så mycket. Mm. Hej då. Hej, hej. Tar vi en kort paus. Nu börjar det migrera här samtidigt.